Bra. Och nu! Vänster hand. Och så höga knä. Alla med? Nu kör vi. Ja, mycket bra. Mycket bra. Under armen. Slutar vi bollen. Här är den. Mycket bra. Ja, det bra. Upp med knäna. Ja, och nu sparkar vi oss i rumpan. Här kickar han. Kör vi. Alltid upp där. Ja, jättebra. Kom ihåg den som gick på långsamt. Kombinationen. Det är väl fram, fram, bak, bak. Fram, fram, bak, bak. Har ni lugnt, spela det. Men här är tävling. Lugnt och fint. Fram, fram, bak, bak. Fram, fram, bak, bak. Ja, då kommer vi att hoppa. Vi hoppar, stanna till på ett ben. Hoppar åt andra sidan, stanna till. Då kör vi. Noga med stanna till lite grann med ett ben. Och sen landa. Bra, vila lite. Lite balans. Vi vill inte hoppa på varandra. Ja, mycket, mycket bra killar. Ja, titta framåt. Där, dans på ett ben. Ja. Ja, 2 gånger fram. Lugnt, ingen tävling. Stanna på främre delen av foten lite grann. Det här är lite i luften. De har ju rätt. Bra. Okej, då... Nej, titta här nu. Har vi nästan. Där vi springer. Bollwalken, kommer du ihåg det? Med bollen här. Fram och tillbaka 2 gånger. Färdiga, kör! Det gör inget. Du tappar. Bra, ja. Här killar. Jag får din boll, Axel. Här, kom ihåg också. Här. Prova det. 2 gånger fram och tillbaka. Ja, hoppa med bollen med. Här. Där är mycket. Där. Jag har inte gjort så mycket. Jag vill långt till lära oss. Mycket bra. Kommer blicken upp också. Långt med bollen. Ja, så står vi upp. Nu ska vi göra 2 gånger fram och tillbaka. Men vi joggar baklänges. Färdiga, kör! Vänster hand gick ner, höger hand tillbaka som vanligt. Två gånger fram och tillbaka. Vänster hand ner, höger hand tillbaka. Kommer du ihåg igen? Ska vi studsa bollen så här? Eller ska vi studsa den här upp? Under armen hela tiden. Vi gör det igen.
Nu får vi höga knän. Baklänges, höga knän. Vänster hand, höger hand. Okej, vad tror du kommer nu? Jag vet. Ja. Bak i knä. Sen är det Sparkar upp handen upp. Här kickar. Ja, det var det du menade. Vänster tillbaka. Eller vänster ner, höger tillbaka. Här kickar. Jättebra. Okej, och vad tror du kommer nu? Jag vet. Ja. Bak, nära, upp, bak. Precis, fram, bak. Kombinationen. Vänster ner, höger bak. Sakta och lugnt. Ta det lugnt, så vi lär oss rörelserna. Ingen tävling. Våga på bollen, ingen fara. Ja, bra ni. Ja, men det är så. Nu så börjar jag basketflippen här. Kom ihåg böjda ben. Och då passar jag in. Och då landar Emil i basketstället när han får den. Va? Landar han fången. Och nu, handen bakom i basketfickan. Pass till mig. Fånga. Passa vidare. Emil fångar en jumpstop. Okej? Och ni kör på det där. Nu kör vi. Lite närmare Yasin. Och du, bara 2 meter från varandra. Kan du ett stycke närmare. Där, bra. Så, får jag gå till. Här är vi 3, Roman. Nu lägger vi på lite 2 bollar. Landa igen, stopp mjukt och fint. Stopp! Bra! Nu ska vi passa bara med vänster hand. Passningar med vänster hand. Färdiga, kör. Där, här till. Nej, bra, vi kommer passa här då. Isak, Axel passar där då. Så, det är jättebra. Ja. Eller så Ja, det är äckligt. mjuk och fin. Jag glömde den här. Ja, bra! Nu går vi vidare. Sitta nu. Nu! Pass. Jag fångar den. Oj. Till pass. Passa hårt. Fånga. Vad tror du vi ska göra nu? Rotera. Ja, vi spikar en spik i foten. Och så roterar vi. 1, 2. Och så passar jag Oskar. Vad gör han? Andra. Rotera. 1, 2. Ja, ni får välja om ni roterar fram eller bak. Du väljer själv. Ni väljer själva vilken fot ni vill rotera med. Och så hoppas ni vänster. Nej, vi får passa med vilken här ni vill. Där, då har jag jobbat med basställning och jag vill kunna rotera. 2 fotisättningar.
Stopp! Nu måste ni rotera på andra foten. Framåt eller bakåt men på andra foten. Kör vi! Ja, bra. Jag är typ båda. Mycket bra. Ja, du fortsätter att göra på båda. Ja, noga med böjda ben. 2 fot i sättningar. Kom igen då.